Jag vill börja med att säga tack för förtroendet att få föreläsa för er. Jag heter Maj-Lis Helenius, jag är läkare och forskare på Karolinska institutet. Jag är professor i att förebygga hjärt-kärlsjukdom och ohälsa och med fokus på rörelsen och matens betydelse. Idag ska jag prata om mat och hälsa. Det är ett väldigt trendkänsligt område. Men vad säger forskningen egentligen? Och hur kan vi äta för att få vara så friska som möjligt och må bra? Så jag tänkte prata om fyra saker. Det första är just en kommentar kring det här att mat och hälsa är så trendkänsligt. Och sen, vad är egentligen bästa maten? Vad säger forskningen? Och så ska jag prata om mat och MS. Och mot slutet ska vi titta på, vad äter vi i Sverige egentligen? Mat är någonting som ligger oss alla varmt om hjärtat. Det är starkt kopplat till känslor. Det är trendkänsligt. Jag skulle också vilja säga att det är känsligt. Jag tror jag aldrig har blivit hotad för att jag föreläser och pratar om fysisk aktivitet och hälsa. Men mat, det kan vara känsligt. Och jag förstår det. Därför att vad vi äter är så otroligt starkt kopplat till traditioner. Det kan vara traditioner i ett land. Det kan vara traditioner i en familj. Det kan vara kopplat till religion. Vi har otroligt starka matminnen. Doft och smak, det är minnen som sitter för livet. Man kan ha mat som jobb. Man kan vara en kock, välkänd över hela världen. Men man kan också vara en alldeles för dåligt betald tant i skolmatköket. Eller undersköterska. Man kan genom att berätta om vad man följer för diet markera en sorts tillhörighet. Man kan trösta sig med mat. Det brukar jag ägna mig åt förresten. Jag brukar trösta min familj. Laga någonting extra gott om det är jobbigt eller tråkigt. Vi firar med mat. Nästan alltid vid glädje så finns maten med. Men den finns också med i sorg. Tänk er en begravning utan att få någonting att äta. Så oförskämt mot den som har lämnat oss och mot vi som kom. Mat är samvaro. Vi har börjat den här morgonen i den här häftiga studion med att äta lite tillsammans. Det är en väldigt bra början. Det är trevligt. Men mat kan också påminna oss om att man är ensam. Det är inget roligt att laga mat. Det är inget roligt att äta. Kanske har man blivit ensam. Det kan ha med pengar att göra. Man kan tycka att den där hälsosamma maten som man skulle vilja äta, man har inte riktigt råd. Eller också kan man bli rik på mat kanske. Mycket business i det här med mat. Men det där, det ska jag försöka lämna åt sidan. Men vi måste vara medvetna om att det här finns med oss hela tiden. Att mat är känsligt. Men jag är forskare. Så att nu ska jag koppla på den delen av hjärnan och prata om, vad säger forskningen egentligen om bra mat? Om jag hade fått välja bara en enda bild, då hade det blivit den här matpyramiden som vi har haft med oss i några år nu. Den har vi tagit fram på Karolinska institutet tillsammans med Hjärt-Lungfonden. Andra har den också. Den kan se lite olika ut. Forskargrupper runt om i världen och myndigheter. Det fantastiska med den här matpyramiden som vi tycker väldigt mycket om, det är att de ungefär 3 miljoner studier om mat och hälsa som finns idag, de ryms faktiskt ganska väl i den här pyramiden. Vi tycker bättre om den här än den gamla kostcirkeln. Varför då? Jo, därför att den här matpyramiden, den skvallrar både om vad är bra mat för oss, däggdjur, människan. Men den skvallrar också om ungefärliga proportioner. Man ska inte titta på den i detalj, utan man ska titta på den på långt håll. Det är en schematisk bild. Man ska komma ihåg att vi är ett däggdjur och så vitt vi vet så är människan det däggdjur som har flest essentiella näringsämnen. Vad betyder det? Jo, det betyder att vi måste äta väldigt varierat för att få i oss allt som kroppen behöver. Och ett essentiellt näringsämne, det är livsnödvändigt för det är något som kroppen inte kan tillverka själv. Vi måste alltså äta det. Därför ryms väldigt mycket inom den här pyramiden. Man kan också säga att den är ganska tillåtande. Ni ser en sak, och det är att basen som står stadigt, den är väldigt grön. Där har du alla möjliga typer av grönsaker, rotfrukter, baljväxter,
Alltså ärter, bönor, linser. Du har nötter, mandelfrön, du har gröna blad, färska kryddor. Svenska bär får jag inte glömma, frukt naturligtvis. Och du har fett. Men basfettet borde för hälsan skulle egentligen vara vegetabiliskt, alltså matolja. Sen ska vi människor gärna äta något från havet. Måste inte vara fisk, det skulle kunna vara alger eller skaldjur eller musslor. Sen kommer det där som vi äter så mycket i stora delar av världen och bland annat i norra Europa. Där kommer alla mejeriprodukter. Där kommer ägg och kyckling, ost, grädde, smör, mjölk, yoghurt. Sen ser ni, är det trångt. Där uppe kommer det processade köttet, alltså korv och chark och det röda köttet. Överst i pyramiden är det trångt. Men där ligger faktiskt lite socker, lite godis. Det finns plats för det också, fast inte så mycket. Det är en sak till som jag inte får glömma. Det är att den här moderna matpyramiden, den vilar på en bas av daglig fysisk aktivitet. Vi glömmer ofta det där att mat och rörelse hänger ihop så här. För att om vi ska kunna äta så att vi får i oss allt vi behöver, då måste vi äta skapligt mycket. Och ska vi klara det utan att bli allt för tunga, så måste vi ha en daglig fysisk aktivitet i botten. Men jag tror inte att ni nöjer med att bara få höra om pyramiden, utan jag vill ju förstås berätta lite om forskningen bakom. Och då började jag för 12 år sedan. Det är en kort tid i forskarvärlden. Det hände ju trendbrott i forskarvärlden hela tiden också förstås, men då hände någonting som var viktigt. Man började ställa högre krav på kostundersökningar. Man började titta mer på matmönster, alltså allt vi äter. Och när man letade efter den typen av studier, och då skulle man ha undersökt folk och så skulle man följa dem framåt i tid för att titta på långsiktiga effekter på hälsan. Alltså inte bara vikt och blodtryck och blodfetter, utan vad händer med risken att bli sjuk och livslängd? Och då såg man, ni ser en massa prickar till vänster om en gul linje. Man såg att alla de studier som hade god kvalitet och som fanns då, det var faktiskt bara 12 studier, men det var 1,5 miljoner människor tillsammans. Den kortaste studien var 3 år, den längsta var 18. Man såg att om man åt ungefär som pyramiden, ibland kallar vi det medelhavslikt, därför att traditionell gammeldags medelhavsmat, det är en fin modell för ett hälsosamt ätande. Alla studierna låg på vänster sida. Man såg alltså att de som åt så, jämfört med de som inte alls åt så, de levde alltid längre. Det är viktigt att det är tomt på högersidan. Alltså ingen studie visade att det skulle kunna vara farligt att äta på det där sättet. Det där var inget nytt för 12 år sedan. Det var verkligen inget nytt att man såg att alla studierna visade att åt man som pyramiden, håll kvar den bilden i huvudet, då hade man en lägre risk att drabbas av hjärt- och kärlsjukdomar. Hjärtinfarkt, stroke till exempel, som fortfarande är vårt största folkhälsoproblem. Det var heller inget nytt. Men något som var roligt att se den gången var att samma matmönster var också förknippat med en minskad risk att drabbas av vanliga cancerformer, som till exempel bröstcancer, tjocktarmscancer eller prostatacancer. Inte bara det, man såg också att det här sättet att äta var också förknippat med det som vi ibland med ett samlingsnamn kallar neurodegenerativa sjukdomar. Det kan vara olika typer av demens, det kan vara Alzheimer, men det kan också vara MS och det kan vara ALS. Ser ni? Studierna visade att det här sättet att äta var förknippat med en minskad risk att drabbas av den typen av sjukdomar. Nu tänker någon kanske, det där var 12 år sedan, naturligtvis kommit många nya studier av samma slag. Vi behöver faktiskt inte titta på dem. Här gjorde samma forskargrupp 5 år senare. Det här är ju en förskräcklig bild. Men det är bara för att ni inte ska tro att jag hittar på. Då hade det kommit 18 studier till. De visade samma sak. Typ 2-diabetes ökar över hela världen och det har ju väldigt mycket att göra med att vi sitter mera stilla. Vi har blivit rundare om magen, vi har gått upp i vikt. Och det finns många studier också som visar att samma matmönster, håll kvar pyramiden i minnet, är också förknippat med en minskad risk att drabbas av typ 2-diabetes. En av de största undersökningarna, den är gjord i USA,
Tänk er att de har undersökt över 40 000 män. De har fått rapportera på ett väldigt noggrant sätt vart fjärde år vad de äter. Och så har man följt dem i 20 år för att titta på hur är vad de äter kopplat till framtida risk för diabetes typ 2. Och då var det nästan 2700 män som fick diabetes under de här 20 åren. Om du vänder pyramiden rakt upp och ner, börjar ta bort för mycket av kolhydraterna och istället öka på det där uppe, kött och smör och ost och sånt. Lite kolhydrater och mycket animaliskt fett och protein, då ökade risken för att få typ 2-diabetes. Men om man åt ungefär som pyramiden så minskade risken. Graviditetsdiabetes ökar också över hela världen. Man har inte sett någon tydlig ökning i Sverige än och jag hoppas att vi slipper. Men det här är den största undersökningen i världen, den är också amerikansk. Och här är det 4500 kvinnor som har haft en sån här graviditetsdiabetes. Och de har också fått kostregistrera vart fjärde år och som har följt dem i 20 år. Och även här såg man att de kvinnor som hade ätit låg kolhydratkoster, om de samtidigt hade ökat på animaliskt fett och protein, de hade en ökad risk att få typ 2-diabetes. Depression till och med. Här är en ganska ny genomgång. Och ni ser en lång rad studier. De flesta, om man tittar noga, har tillkommit det senaste decenniet. Här har man tittat på vad folk äter, så man följt dem framåt i tid för att se hur är maten kopplad till risken att bli deprimerad. Samma sak. Samma matmönster var förknippat med en minskad risk för depression. Då är det relevant att fråga sig, men kan det här stämma? Finns det ett sätt att äta som skulle vara bra för allt? Ja, naturligtvis är vi individer. Det kan vara så att någon av oss har brist på någonting och då behöver vi äta extra mycket av det. Men i grunden så är det så att varenda cell i kroppen, en levercell, en hudcell, en muskelcell, en nervcell, behöver bra näring. Och det är precis som med fysisk aktivitet, att varje cell, varje organsystem mår bra av att vi rör oss. Och det finns ett sätt att äta som är förknippat med hälsa. Vilket ju är fantastiskt. Och vilken dag som helst så publiceras ännu en sån här stor genomgång. Kan ni tänka er att nu är det uppe i över 100 studier av just det här slaget. Och 47 är nu nya som man har lagt till. Och nu kunde jag inte ta med alla de här prickarna för det hade blivit en förskräckligt ful bild. Utan istället så tittar vi på lite baljväxter. Ja, vad ser man? Samma sak, bara det att nu är den vetenskapliga grunden ännu starkare. Man såg att om man åt ungefär som pyramiden så hade man en lägre risk att drabbas av hjärt-kärlsjukdom, cancer, typ 2-diabetes, olika typer av neurodegenerativa sjukdomar och man hade en lägre risk att bli sjuk och avlida överhuvudtaget. Här tittade man också särskilt på människor som har haft en cancer efter cancerdiagnos. Hur påverkar vad man äter prognosen så att säga? Ja, väldigt positivt. Risken att bli sjuk och avlida både i sin cancersjukdom eller i någon annan sjukdom minskade. Det här är ganska nytt också. Det kom i våras. Här är det en europeisk expertgrupp, gynekologer, som har gått in i litteraturen, alltså forskar, den forskning som finns. Och tittat på vad är det för mat som är viktig för hälsan hos kvinnor efter menopaus. 50 plusar kan man säga. Ja, det är ju inte oväntat att det blev ju i princip samma resultat. Man såg att om man äter som pyramiden, traditionell medelhavsmat, säger vi ibland. Mindre lägre risk för hjärt-kärlsjukdom. Benhälsa, alltså mindre risk för frakturer. Mindre risk för minnesstörning och demens, bröstcancer. Men vi ska inte glömma det här uppe. Akuta effekter av att äta bra. Risken för att få högt blodtryck, höga blodfetter, högt blodsocker. Och den risken ökar ganska påtagligt när kvinnor blir lite äldre, minskade. Och det där
känner få kvinnor till, att vad vi äter kan påverka hur vi mår efter menopaus. Alltså vallningar och sånt minskade hos dem som åt på det här sättet. Men även om jag hade visar 100 studier till av det här slaget, för det här är observationer, så räcker det inte som bevis. Det här bara ger oss en fingervisning om vad är det som är bra och hälsosam mat. Vi behöver också ha det vi kallar interventionsstudier. Alltså att människor ändrar matvanor och så studerar man effekterna av det. Och här vill jag berätta om en av dem. Och varför väljer jag just den här? Jo, det här är en av världens absolut största behandlingsstudier. Och den är mycket välgjord. Det är en spansk undersökning som har gjorts av 10 forskargrupper tillsammans. De här är inte unga. De är 55-80. Hälften har redan typ 2-diabetes. Många har övervikt, höga blodfetter, högt blodtryck. Drygt hälften är kvinnor. Och här lottar man så att en grupp, drygt 2000 då, de får råd upprepade gånger av dietister och läkare. Och de träffas enskilt och i grupp. Och de får fint skriftligt material. Tänk att de är, det här är spanska män och kvinnor, att de ska äta ännu mer medelhavslikt. Och en grupp, de fick gratis extra virgin olivolja. 1 liter i veckan till familjen. Och så sa de, gör slut på den här så får du en ny flaska nästa vecka. Ungefär 1 deciliter extra per person varje dag. En grupp fick samma typ av kostråd, men de fick gratis valnötter, hasselnötter och mandel i 5 år. Och så sa man till dem, ta en extra näve varje dag, 30 gram. Det är faktiskt exakt så där mycket för vi har mätt upp. Studien avbröts faktiskt lite i förtid. Och de här kurvorna, de skvallrar om att man såg nämligen, ja jag skulle ju ha sagt förresten, en grupp, de 2000 som var kvar här nu, de fick vara kontroller. De fick inte de här kostråden, utan de fick bara lite allmänt hållna råd om att dra ner på allt fett. Man kunde förhindra var tredje fall av hjärtinfarkt och stroke i båda kostgrupperna. Är det mycket eller lite? Det är jättemycket. Tänk er det här i hela Sverige. Och kom ihåg, de är inte unga. De är inte jättefriska. Hälften har typ 2-diabetes. Trots det så kan man alltså öka chansen att få hålla sig frisk. Ganska radikalt skulle jag vilja säga. Predimed heter studien. Den som är intresserad av mat och hälsa, gå in på deras hemsida. Du kommer att hitta över 300 vetenskapliga publikationer. Det var inte bara det att man såg att man kunde, och det här var ju huvudfrågeställningen i just den här studien, att man kunde minska risken för hjärt- och kärlsjukdomar. Man såg att kvinnorna i kostgrupperna, och i synnerhet de som hade lagt till extra mycket olivolja, hade 68% lägre risk att drabbas av bröstcancer. Men det här är den första interventionsstudien som visar det. Man ska alltid vara försiktig med nya resultat. Men stämmer det där, då är det här den första behandlingsstudien som visar att det vi ser i de här observationerna som jag berättade om stämmer. Det betyder inte att man ska tänka om man har fått bröstcancer att oj då, det här beror på att jag inte har ätit så bra. Det kan man inte säga. Men man kan säga att i de delar av världen där vi har mycket bröstcancer, och det är också i de delarna av världen där vi har mycket inflammatoriska sjukdomar, även de neurodegenerativa sjukdomarna, så spelar kosten roll. Men man kan inte säga hur mycket det spelar för dig och för dig och för dig och för dig. De som inte hade diabetes när studien började, de halverade sin risk att få diabetes om de hade ändrat matvanor. Risken för depression minskade, risken för minnesstörning minskade, risken för benskörhet till och med såg man. Vad de gör, det är att de bekräftar väldigt mycket av det som vi hade sett tidigare. En viktig studie. Hur kommer det sig att effekterna kan bli så otroligt stora av att äta? Ungefär som pyramiden. Jo, men det är det här. Om jag har en patient som har höga blodfetter till exempel, eller kan ta högt blodtryck, och så sätter jag in en medicin som väldigt effektivt tar ner trycket. Och det är bra. Det är verkligen ingen motsättning mellan
råd om livsstil och mediciner. Det är absolut inte så jag menar. Men om jag inte pratar om rörelsen och maten och livsstilen, då har jag ju bara behandlat blodtrycket. Men om vi lyckas förändra matvanor eller ta några extra steg varje dag, då påverkar vi så många olika faktorer. Risken för blodproppar. Vi påverkar risken att få bukfetma eller inte. Vi påverkar det inflammatoriska påslaget i hela kroppen. Vi påverkar insulinkänslighet och blodsocker. Det är det här som gör att bra mat kan ha så stora hälsoeffekter. Jag ska göra några djupdykningar. Det här är något som vi gör ofta. Många av de populära dieterna, jag återkommer till det strax, då plockar man upp någon enstaka sak ur kostpyramiden och säger att du ska äta mera selen eller mera D-vitamin. Det är det som är grejen. Det är sällan så. Men för den skull så behöver vi mer och mer kunskaper om den här hälsosamma maten. Och något som vi har börjat förstå de senaste åren är att gröna blad, det är bra mat, inte bara på grund av att det är kalorisnålt, det är mycket vitaminer, det är mycket hälsosamma fibrer, antioxidanter. Nitratrika grönsaker, och det nitratrikaste vi har, det är rucola. Men även sallad, rödbetor, spenat, rädisor. Det nitratet verkar i ganska många, men små studier nu, ha effekt på blodtryck, bukfetma, blodsocker, trombogenes. Det är risken att få blodproppar. Det är antiinflammatoriskt, visade en studie för en kort tid sedan. Och nota bene, det är mild doping att käka sallad. Det önskar jag att alla män visste. Det är faktiskt sant, för det har man sett. Att när vi äter nitratrika grönsaker, då tar sig det där nitratet in i mitokondrierna. Och det är kraftfabriken i våra muskelceller. Och den fysiska prestationsförmågan ökar lite. Det där visste Carl Alfred. Ibland så kallar vi det här lite skämtsamt Carl Alfred-effekten. Apropå det, om det är någon av er som sitter ner. Nu har vi faktiskt suttit i 20 minuter. Så jag tycker att vi reser oss upp och så gör vi en Kiruna. Det lärde jag mig i Kiruna. Jag hörde nämligen om en gammal tant som var väldigt vital. Hon hade sagt till en sjuksköterska där uppe att ja, men varje gång jag sätter mig så sätter jag mig 10 gånger. Det var ju genialt. Man måste inte ha en stol. Man kan göra 10 knäböj. Så nu gör vi det tillsammans. 10 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alltså den där tanten, det där är ju genialt. För vet ni vad hon gör? Hon gör så där flera gånger om dagen. Hon tränar kroppens största muskler. För det är nämligen lår och rumpa. Här produceras det massor av små molekyler som far runt med blodet nu när vi gjorde så där. Några är uppiggande, några är antiinflammatoriska, några är antidepressiva. Gör det där en gång i halvtimmen. Men tillbaka till maten. Vi lär oss om fetter. Fett har alltid varit aktuellt när det gäller kost och MS. Och då vill jag ta ett exempel från Uppsala. Studenter, eller de annonserade, så att det var unga vuxna kan man säga. De var friska. De ställde upp på att äta muffins i 7 veckor. De skulle äta muffins så de gick upp i vikt. Lipogain heter studien. De kunde tjäna ganska många tusenlappar för att äta de här muffinsen. Och de gjorde en herrans massa undersökningar, vilket jag ska komma till. Hälften av gruppen fick muffins bakade på mättade fetter, som ju finns mycket i smör eller palmolja eller kokos till exempel. Hälften fick muffins bakade på solrosolja. Och frön, solrosfrön till exempel, innehåller väldigt mycket fler omättat fett. 2 dubbelbindningar. Linolsyra heter det där flermättade fettet. De flesta kunde faktiskt inte känna vad de hade fått. Det var några som kunde räkna ut att de hade fått smörmuffins. De åt och åt och åt i 7 veckor. De skulle inte ändra på någonting annat. Inte fysisk aktivitet, inte andra matvanor. De gick inte upp riktigt så mycket som de ville, de här forskarna.
De gick bara upp 2 kilo i vikt, men båda grupperna gick upp lika mycket, vilket var viktigt. Vad hände då? Åh, det är mycket såna här figurer. Jag tror det är någon arbetsskada jag har. Jag gillar såna här bilder. Jo, men man såg att de där som hade fått smörmuffins, de fick dubbelt så mycket bukfetma. Men det var inget nytt. Det har vi faktiskt vetat i 2020, ja, snart 15 år. Att vilken sorts fett vi väljer påverkar benägenheten att få just bukfetma. Det var stor skillnad mellan de båda grupperna. Men det var alltså inget nytt. Och de analyserade det här, tittade på det här på ett väldigt noggrant sätt. Man såg att de som hade fått muffins bakade på mättade fetter fick mycket mer leverförfettning. De där som fick polyunsaturated fatty acid, solrosoljan alltså, ja, de fick faktiskt inte någon mer uttalad leverförfettning trots att de hade gått upp i vikt. Det där är kunskap som vi har haft i kanske 5, 6, 7 år. Att vilken sorts fett vi äter påverkar vår benägenhet att få leverförfettning. Men nu kommer det som de var först i världen med att visa, de här killarna. Man har sett nämligen i observationsstudier att de som äter mycket fleromättade fetter brukar ha lite större muskelmassa, oberoende av hur mycket de rör sig. Ja, trot eller ej. De där som hade fått solrosmuffin, suttit stilla i 7 veckor, ätit upp sig, men fått i sig mera fleromättat fett, hade fått lite större muskelmassa. Är det här bara ett slumpmässigt fynd? Sannolikt inte. Vi vet att fettsyrorna är otroligt bioaktiva. Om du bestämmer att jag ska nog ta och byta fett där hemma, så du byter från, vi säger att du byter från smör till olivolja, solrosolja och så. Vi bara säger det, vi hittar på här. Och så gör du den här förändringen i 7 veckor. Det tar lite olika tid, men levercellen till exempel, den bygger om sig ganska snabbt. Huden tar lite längre tid, nervceller tar lite längre tid. Men kanske kommer ni ihåg från skolan, nu gör jag en liten djupdykning men vi är snart tillbaka. Varenda cell, den har ju en cellvägg. Och ytterst i cellväggarna så sitter ett lager som heter fosfolipider. Och där har vi stoppat in fettsyror. Det är det här krafset som sitter här. Men det är ju inte samma fettsyror som stoppades in när vi var foster. Det finns ju inte en chans i världen. Skulle vi ha varit döda för länge sedan, för fetter härsknar. Utan de fetter vi stoppar in, det är en spegel av vad vi har ätit de senaste veckorna. Om vi stoppar in mera fleromättade fettsyror i våra cellväggar, då blir cellen ofta lite mer insulinkänslig. Och det är någonting bra, till exempel. Men inte bara det. Det finns små bärarproteiner. Jag vet att det här är nördigt, men jag vill berätta om det i alla fall. Fatty acid binding proteins och fatty acid transport proteins som tar med sig de här fettsyrorna ända in mot cellkärnan. Vi säger att en muskelcell då, till exempel. Och så ser ni några sparkar som sitter där på cellkärnans yttre. Det är receptorer som tar in fettsyran in i cellen. Och där kan den ägna sig åt genuttryck. Den kan stänga av vissa gener och den kan aktivera vissa gener. Och idag så vet vi till exempel att just den där mättade fettsyran, palmitinsyra, som finns ganska mycket, eller det finns väldigt mycket just i smör, den stänger på, eller sätter på, aktiverar proinflammatoriska gener i levern och även i vår hjärna till exempel. Det här, nitratrika grönsaker, muffinstudierna från Uppsala, det är bara 2 exempel på hur kunskapsfronten flyttas fram. Och att vi har en mycket djupare förståelse idag för varför pyramidmaten är bra. Mat och MS. Jag är ju inte neurolog som ni vet, utan min infallsvinkel är livsstil och hälsa. Mat och rörelse. Alldeles nyligen så kom det en stor översikt faktiskt vad rör forskning om kost och MS. Det finns massor av studier. 62 översikter som i sin tur innehåller många studier. Och här har man gjort ett gigantiskt arbete med, det här var alldeles nytt, att försöka sammanställa. Men man ser att många studier
har en design som gör att de är lite svårbedömda. Och många är små och många är korta. Jag tror inte vi ska gå igenom allt det här, men ni ser att många studier har handlat om kostmönster, matmönster. Många har man tillsatt extra mycket D-vitamin. Fettsyror har alltid varit ett hett och viktigt område vad gäller MS och mat. Studier där man har tillsatt vitamin A, B-vitaminer, mineraler, alltså olika örter och så vidare. De flesta studierna var faktiskt sådana att man hade tillsatt något supplement i kosten. Och tanken har då varit att kosten vid MS, att det är någonting man saknar. Men det viktigaste stod på slutet egentligen. Det här var vad de kom fram till efter att ha gjort den här stora genomgången. Forskningen om mat och MS har främst fokuserat på enskilda näringsämnen. Men många studier visar inga tydliga eller tillräckligt starka resultat för att man ska säga att vi vet att man behöver extra D-vitamin till exempel. Jag bara tog ett exempel. Vi behöver fler och bättre studier om olika kostmönsters betydelse. Därför att människan är allätare, ska vi komma ihåg. Det är ofta så att vi söker enkla svar på eller enkla lösningar på komplexa problem. Därmed inte sagt att en och annan av oss kan ha en brist och behöver ett extra tillskott av D-vitamin. I norra Europa så är det inte helt ovanligt faktiskt med lite lätt D-vitaminbrist, ska vi komma ihåg. I fjol kom också en sammanställning över dieter. Det är väldigt populärt med dieter. Och just den här forskargruppen försökte se över vad finns det för evidens för olika populära dieter just vid MS då. Jag ser att det försvann lite där borta i kanten, men det gör inget. Det står ketogenic diet, swamp diet, McDougall diet, att ägna sig åt fasta, periodisk fasta. Sen är det Mediterranean diet. Jag tycker det är lite tokigt att man kallar det en diet, för det är egentligen ett matmönster. Walls diet, glutenfritt, lågkolhydrat, high fat, low sodium, alltså att ta bort salt. Man såg att några av de här kosterna så var evidensen ganska bra. Men många av de här dieterna har ganska allvarliga biverkningar. Och den enda som hade både hög evidens och inga kända biverkningar, det är pyramiden. Det är det som vi ibland kallar medelhavsmat. Och jag backar tillbaka till den som jag visade förut. Att den här jättestora genomgången av observationsstudier som kommer i dagarna, den visade ju också att man kunde minska risken för neurodegenerativa sjukdomar. Inflammation är ju någonting väldigt centralt, inte bara i MS utan faktiskt i många olika typer av sjukdomar så finns det ett inflammatoriskt inslag. Så man försöker komma åt med mediciner, men vi ska komma ihåg att vi kan också motverka inflammationer av alla dess slag faktiskt med regelbunden rörelse och med bra mat. Och här har kunskapen också ökat väldigt mycket. Och det här just handlar om fettsyrornas betydelse för inflammation och mental hälsa. Och tyvärr är det ju så att väldigt många koster runt om i världen så är det fortfarande lite väl mycket. Det är inte så att vi måste sluta äta animaliska fetter, absolut inte. Vi har en obalans. Vi får just för mycket av de mättade fetterna och för lite av de fleromättade. Och det där, det påverkar inflammationen i hjärnan, vilket i sin tur kommer att påverka hur vi mår, minne, inlärning och inflammatoriska sjukdomar överhuvudtaget. Även i demens och Alzheimers sjukdom så finns det ett kraftigt inflammatoriskt inslag. Men jag ska avsluta med och prata lite om vad äter vi i Sverige? Och då börjar vi med barnen faktiskt. Därför att för ett par, tre år sedan så fick vi något som vi hade väntat på i 13 år. Och man ska komma ihåg att barn och vuxna delar samma miljö och delar ofta samma vanor.
Det här är riksmaten barn och ungdomar. Och då såg man att jo, det hade faktiskt gått åt rätt håll vad gäller köttkonsumtionen. Men fortfarande, framförallt unga pojkar, männen som äter mest kött, så låg det på 140 gram rött kött om dagen. Och det bör ju inte vara mer än högst 500 i veckan. För lite frukt och grönt. Barnen och ungdomarna borde äta ungefär dubbelt så mycket grönt och frukt. Men det hade gått lite åt rätt håll, men inte vad gäller frukt. Därför att en del har blivit rädda för frukten och tänker att nej, men det är ju socker i frukt, det kan inte vara bra. Vi måste komma ihåg att det är en enorm skillnad på frukt och en läsk, rent socker. Fortfarande för lite fisk och skaldjur, dubbelt så mycket borde vi äta. Det hade gått åt rätt håll faktiskt vad gäller sockret och snacks och godis. Från 25-17% av det dagliga kaloriintaget. Så vi är på väg åt rätt håll, men det är en bra bit kvar. Rapport nummer 2. Då gick man ner på näringsämnenivå. Och då såg man en sak, att alla ungdomarna fick i sig för mycket mättat fett. Och det här är jag bekymrad över. 75% av ungdomarna har en lätt essentiell fettsyrabrist. För lite fullkorn, för lite fibrer. Fortfarande för mycket rent socker, men hälften åt faktiskt bra vad gäller sockret. För mycket salt. Och sen ser vi en tydlig koppling mellan socioekonomiska faktorer hos föräldrarna och barn och ungdomars matvanor. Varför fastnar jag på fettet här igen? Jo, därför att fettet är extremt viktigt ända från fosterstadiet och till den allra äldsta mannen och kvinnan. Bland annat för hjärnans skull. Och det här är något som vi är bekymrade över. Att svenska barn och ungdomar, att väldigt många fick i sig för lite av de fleromättade fettsyrorna. För de spelar roll för neuropsykiatriska problem. Alltså DAMP och ADHD. De spelar roll för inflammatoriska sjukdomar. De spelar roll för hjärt- och kärlsjukdomarna. Och det här är något som vi känner att det här måste vi ändra på i framtiden. Vi har väldigt mycket undervisning på Karolinska institutet och vi har haft kolhydratskolor, fettskolor. Det är väldigt vanligt att frågan kommer, men barnen ska väl ändå ha naturligt fett, hör man ibland, smör och så vidare. Ska de det? Ja, då kan man titta till exempel på det här stora EU-projektet Early Nutrition, där en forskargrupp gick igenom kostforskning för barn 0-3 år. Och vad kommer man fram till? Samma sak naturligtvis. Det vore väldigt märkligt om de näringsbehoven skulle vara annorlunda hos barn än hos vuxna. Amma är bra. Begränsa intag av salt. Begränsa intag av snabba kolhydrater, alltså socker. Begränsa intaget av mättade fetter, men öka intaget av fler mättade fetter. Minska intaget av transfetter. Och de får vi ju också i oss väldigt mycket från kossan. Hälften av transfetterna i Sverige kommer från kossan. Och resten kommer ifrån andra fetter. Hälsosamt matmönster dyker alltid upp. Och den här metaanalysen kom för 2 år sedan. Något som vi pratar väldigt mycket om. Alltså neuropsykiatriska problem hos barn och ungdomar. ADHD till exempel, här såg man att barn som har sådana problem, det var barn, om det gäller oss vuxna, det ska jag inte säga utifrån det här, har ofta lite låga nivåer av fleromättade fetter. Och just här tittade man på omega-3-fetter som finns väldigt mycket i feta fiskar, men de finns också i växtriket, ska vi komma ihåg. Och då fanns det 8 studier där man såg att om du tillförde extra mycket omega-3-fetter till barnen så mildrade symptomen. Det här är ett av skälen till att vi är lite bekymrade över den här ogynnsamma balansen vi har mellan olika fetter i Sverige. Men nu så tar vi och tittar in i Jordbruksverkets statistikdatabas. Om några veckor i december kommer de att uppdatera och lägga dit resultat från 2019. Men det här är från 60-tal fram till så långt det finns statistik. Det här är allt vi har ätit i Sverige. Det här är vad vi har burit hem i våra matkassar.
Det är också sånt som har sålts till storhushåll och så vidare. Vi äter lite mera grönsaker, men jag blev så förvånad över att se. Det har inte ökat särskilt mycket. Det verkar som att vi pratar om den gröna trenden av vegokockarna. Men vad äter vi där hemma egentligen? Jag hoppas nästa gång att den där stapeln har gått upp dit, för det var ungefär där den borde vara. Dubbelt så mycket grönt. Frukt och bär, de senaste 50 åren. Ingen kraftig ökning. Vi måste komma ihåg att det är stor skillnad på lingon, blåbär, björnbär, ett päron som är den fiberrikaste frukten vi har. Att äta en frukt jämfört med att dricka ett glas saft eller äta någonting sött. När sockret är paketerat tillsammans med gelbildande fibrer, mängder av antioxidanter. Det där är bra mat som vi ska äta mer av. Men vi ska inte fortsätta att dricka söta drycker. Vi ska inte dricka jättemycket juice heller. Det är lite lurigt. Titta här då. Sockerdebatten har faktiskt haft lite effekt här på slutet. Och det är jättebra. Den totala konsumtionen av rent socker har gått ner. Kött verkar som att vi har nått ett trendbrott. Jag hoppas verkligen att det här stämmer. Men den här stapeln behöver ner kanske hit någonstans. Kom ihåg att människan är allätare. Vi behöver inte ta bort köttet. Men lite mindre. Och sen, vi var duktiga på 80- och 90-talet att byta fettsorter. Men sen kom ett trendbrott för ungefär 15 år sedan. Då började smörkonsumtionen att öka igen. Och jag misstänker att det där kommer att vara högre. För nu är vi inne i en riktig smörhype. Ostkonsumtionen har gått upp. Och så börjar vi, väljer vi gärna feta mejeriprodukter. Det här, det är en stor enkätundersökning. Ska vi komma ihåg att det finns svagheter i enkätundersökningar. Det här är något som görs i Norden just för att ta koll på trender. Det finns ingen efter 2014 tyvärr. Men det är nästan 5000 barn och nästan 18000 vuxna. Man ser tydligt att skillnader i levnadsvanor har ökat kraftigt. Och den här backlashen som man ser på landsnivå om att vi börjar ha gått tillbaka till mera animaliskt fett och protein. Den har man sett i andra nordiska länder också. Men den har varit tydligast i Sverige. Så att vi svenskar vi hamnade längst ner i en nordisk jämförelse. Och svenska barn satt mest. Men man ska aldrig sluta med någonting negativt. Det där kan ju låta lite väl dystert, eller hur? Nej, men vi har ett jobb att göra. Och jag tänker ju att... Och det är därför jag är glad varje gång jag blir inbjuden att föreläsa om rörelse eller mat. Om alla hjälps åt att försöka vända den här pyramiden rätt, då behövs det bara en liten puff. Och kom ihåg som sagt, om ni glömmer allt jag har sagt, så kom ihåg pyramiden. Allting finns där. Vi ska bara skruva lite på proportionerna. Vi ska öka på det där i botten. Den här bilden har ni sett i eventrum. På Livsmedelsverkets hemsida, i broschyrer, i böcker, mera grönsaker, frukt och bär, fisk, nötter, frön. Håll igen på det röda och skark och söta drycker, salt och alkohol. Sluta inte med brödet, vi åt en jättegod macka här förresten. Men välj gärna det som är fullkorn i. Vi ska inte ta bort fettet, men vi behöver mera av de vegetabiliska fetterna. Och vi gillar mejeriprodukter i Sverige, men ska vi äta så här mycket som vi gör? Vi har glass, vi har yoghurt, vi har mjölk, vi har ost, vi har, vad glömmer jag nu, gräddfil kanske. Då ska vi välja det magra. För då får vi bort transfetterna och de mättade fetterna. Och vi behåller det som är bra i mjölkprodukterna. Proteinet till exempel. Ja, 3 miljoner studier om mat och hälsa. Ungefär finns det idag. Det är jättespännande att följa forskningsfronten. Och det ger oss ett allt bättre underlag när vi ska skriva riktlinjer och rekommendationer. Men det är ju det här sista steget som är det allra viktigaste. Att sprida kunskapen till skolor. Vi pratade om att Sverige är ett av få länder där barn får mat i skolan. Till äldreomsorg, till patientorganisationer, till alla. För annars är ju de här 3 miljoner studierna inte så mycket värda. Oj, vad länge jag har pratat. Men vad ville hon säga egentligen?
Jag ville säga, lita på vetenskapen om mat och hälsa. Det finns ett hälsosamt matmönster som är bra för de allra flesta. Njut av maten. Låt inte mina kanske negativa resultat ibland och mina staplar få ta bort glädjen kring maten. Det ska vara gott att äta och roligt att äta. Det får gärna vara lite medelhavslik. Alltså pyramiden som jag visade. Och tänk så här. Tänk så mycket hälsa och välbefinnande det finns kvar att vinna. Det är mitt allra viktigaste budskap. Om vi tar till oss det som forskningen lär oss. Ja, än en gång tack för förtroendet att jag fick vara här och berätta, prata om mat och hälsa. Och tack för att ni har lyssnat.